44 den där, det kan man ju faktiskt ta. 44-ans... 44-ans in. Jag filmar, det är därför det är så. Men det vet jag. Vet du bara, hunden hoppar upp på mig så jag gamla. Gjorde du det? Ja, det är därför det är lite så där. Hur ramlar du så? Jag ramlar så. Så ser du här på filmen, kolla på filmen. Jag vet inte visa. Där. Var är pappa? Ja, där. Han vågar. Ja, det är klart. Vad länge man måste stanna här. Va? Vad länge man måste stanna här, eller hur? En vovve, nej. Är det farligt? Säkert, nej, såklart. Din pappa kommer nog inte klara det. För min pappa blev nog lite gropar. Ska jag säga varför? För han kom inte upp. Jag finner någon. Men vänd på jeepen och vinscha upp han, Tobbe. Där hörde man nog. Han är nog så. Nej, för jag är van med den. Är du inte? Vi sitter dag. Vad härligt. Hela skogen är ju full av pinnar. Vilken fest fick den. Vi går det för Danne då. Din pinna alltså. Nu vet jag att jag Okej, den här gången blir jag inte rädda. Inte jag heller. Inte av moden.
Hej pappa. Thanks. Det får du med fortfarande. Ja, thanks. Pappa, vet du, jag hoppar upp på mig så jag ramlar. Det är därför det är lite sådär. Fången som tar jag. Jag undviker det spåret lite så fångt. Ja, nu följer en stor bil. Ja, jo, precis. När vi körde i Rörken i Uppsala, där är det så jävla tätt när man tränar. Så att där känns det, då är min lite väl stor alltså. Det är därför jag brular den på högersidan. Och jag bara kände att jag ska fram här, och då stod det. Ja, det var där för en månad sedan. Kanon. Det blev bra. Ja.